Hallå, hallå! Det är jag, Kenneth Fyra här, och nu kör vi med Shank! Kör ni precis som vi hade snackat om, och jag kör mig såklart med Xbox-kontroll har jag fixat och då. Som alltid. Och det kommer vara väldigt kul att köra den här serien, vet du hur många delar idag jag kommer köra? Jag sänker ljudet lite, jag tittar lite ljudtest och då. Ja, det verkar ju skitbra tror jag. Hoppas jag det kommer vara, men hoppas ni kommer gilla den här serien. Om man kör, såklart mål. Ava. You a fight, Ben? Not of this wrestler. I heard you were dead. You heard wrong. I hate to be wrong. Hit him. Ja, jag har lärt mig att man inte ska prata om honom. Förlåt, ja, men jag ska kolla om det finns ser hittar det där då. Subtitles. Sound, full screen, blue, IP, nej. Controls. Nej, då får vi väl köra utan då. Fyfan. Jag vill möta här. Det här möter jag någon. Åh jävla, skjut inte! Åh jävlar! Han dödade mig. Åh jävlar, här kommer han. Det är blodig spelare. Hoppas inte jag får kopra för vissa filmer. Just det, man kan se livet där. Ja, men vad nära, döda mig. Hoppas ljudet kommer bli bra, men det tror jag faktiskt att ljudet kommer bli bra. Fattar inte, men... Shank is back. Whoever kills him will have my gratitude and a handsome payout. Skillat! Här kan jag, det är lite assassin. Jag fattar inte. Jävlar, nej, vad tror du? Fan, men, oj jävlar. Där förstår inte jag riktigt hur de... Oj, det var inte meningen jag skulle... Ja, det var inte meningen jag skulle döda honom, jag var inte ens nöjd till honom. Samma. Wow, hallå. Vet du hur man tar det här? Jag vet inte hur man grappar livet. Options, how to play, controls. Crouch, look up, move. Gun, move left. Oj nej, oj, jag vet inte så onödigt då. Gud, jag vet inte om man... Amerikanerna kan säkert där. Dåliga om man inte kan ta liv.
Skitsamma. Lär mig. Oh jävlar, det var en. Oj jävla. Här kommer någon. Bippen. Spam. Det var han som kastade mig. Shit. Men hur får man den där? Jag vill ju veta. Hur? Vilka fasen? Jag är galen. Weaver, för djur. Åh, det är skott eller vad man. Det blir vad jag. Stings controls. Så här då. Jag förlåt att det är mitt i, men jag måste ju veta lite, vet du. Left. Jag har för kontrollen nu. Jag måste kolla. Da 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 da. Nu vet jag faktiskt inte hur man gör. Aj, ni får väl gärna skriva det ner hur man tar sådana där. Hemma, hur? Hur, sa man? Det finns ingen pil. Ner då. Hur tar man livet? Jag kan inte hitta någonstans där hur man kan ta, bara ta ett liv. Jag är så van om man kan bara gå på ett liv bara. Lite oskål om mig. Ja. Men det får bli den här delen. Men hörs i alla fall i nästa del. Ha det bra. Ses vi. Hej.